Då ska vi se, då vänder vi blad här, som de brukar säga. Vad händer i omvärlden de närmaste 10 åren som berör naturvård och som skogsbruket måste förhålla sig till? Hur kan skogsbruket bidra till lösningar? Lena Gustafsson är professor emeritus i naturvårdsbiologi vid SLU i Uppsala, och enligt henne är det dags för skogsbruket att visa på alternativen. Nu ska vi se om vi har Lena med oss också online. Då lämnar jag över till dig och så får du dra igång din presentation. Varsågod. Tack så mycket. Min bakgrund är att jag sedan 70-talet har arbetat med naturvård. Först några år på en länsstyrelse och sen med forskning. Och min forskning har till stor del varit inriktad mot biologisk mångfald och naturvårdsåtgärder kopplat till skogsbruk. Och jag kommer att prata om vad jag tror att skogsbruket måste förhålla sig till nästa decennium. Och jag kommer också att ge några förslag på förhållningssätt. Och jag kommer hålla mig kring naturvård och biologisk mångfald och alltså inte gå in på andra aspekter som klimat. Och skogsbruk menar jag i det här sammanhanget är framförallt skogsägare och skogsföretag. Vad måste då skogsbruket förhålla sig till? Jo, det blir naturligtvis fortsatt högvikt på både biologisk mångfald och klimat. Det konstaterar ju också skogsutredningen, att det är två av vår tids stora ödesfrågor. Och det kommer också vara fortsatt motstånd mot kalhuggning av och avverkning av värdefulla skogar. Debatten kommer säkerligen att fortsätta. Det finns ju det här Scandinavian Green Belt börjar man prata mer och mer om. Och EU har ju en ny biodiversitetsstrategi där man föreslår till 2030 att det ska bli 30% skydd och 10% strikt skydd. Och då säger man också att de naturskogar som finns kvar, de ska skyddas strikt. Och då kan man ju undra, vad betyder det här för Sveriges del? För att de här kontinuitetsskogarna som har karterats, de finns ju också nedanför det här fjällnära där man föreslår utökat skydd. Sen digitalisering och öppna data, det är fler aktörer, det är fler som kan sätta sig in i skogsfrågor, skogsutredningen. Ett tecken på det är skogsutredningen som har 180 remissinstanser. Öppna data, artportalen är ett utmärkt exempel, mer än 80 miljoner rapporter finns där. Och om vi ska gå tillbaka lite grann det här med öppna data, så är det kul att första Flora Fauna konferensen var 92, och då hade Roger Olsson en reflektion i en spalt i skogen om detta, och då skriver han så här: när får vi artdatabankomater direktkopplade till databanken via persondatorer på landets alla länsstyrelser, kommuner, skogsvårdskonsulentdistrikt och på de stora skogsbolagens lokala förvaltningar? Det var ju otroligt visionärt. Jag tror att det kommer bli mer diskussion om ekosystemfunktioner, ekosystemtjänster, och då är de vanliga arterna ofta viktigast, och det sker ju en förändring där, det ser vi här med den här figuren, att renlav har ju minskat mycket i Norrland de senaste decennierna. Det kommer in sådana här lite mer kanske svårdefinierade begrepp som multifunktionalitet och resiliens. Och ny forskning visar att många ekosystemtjänster ökar med antalet trädslag och skogsålder. Och därmed kommer det säkert en krav på att det ska bli mer blandskogar och högre slutavverkningsålder. Förhållningssätt då. Jag ska ge några förslag utifrån mitt perspektiv. När jag, alltså för länge sedan, för 30 år sedan, så var det annorlunda. Då tog skogsbrukets initiativ till nya naturvårdsmodeller. Och jag tycker att den här proaktiviteten skulle man ta upp igen. Då samarbetar man med forskare och tog fram till exempel förslag till landskapsplanering. Så det finns en stor potential för nya initiativ även idag. Och jag tycker att man ska jobba mer lösningsinriktat istället för reaktivt. Några exempel. Restaurering, om vi ser på den här figuren, så är det död ved och det är det här inringade visar att i de medelålderskogarna så är det brist på död ved, och det gäller generellt de medelålderskogarna att de är utarmade på strukturer, och då
tycker jag, då undrar jag, vad har skogsbruket för förslag för att jobba med restaurering i de här? Sen har vi den svenska modellen som man brukar illustrera med en triangel, och då är det ljusgröna, det är brukad skog med hänsyn, och så har vi frivilligt skydd och formellt skydd. Det kanske är andra kategorier som ska in i den här svenska modellen. Hyggesfritt, extensivt skogsbruk som man kan definiera på olika sätt, intensivt skogsbruk kanske. Hur tycker skogsbruket att det ska in i den här svenska modellen? Vad finns det för, finns det några nya lösningar? Sen kommer vi till rödlistan, där jag tycker att rödlistan måste konkretiseras. Så att, och det är väl en uppmaning till Artdatabanken att ta fram en lista som, med arter som skogsbruket berörs av och som de kan jobba utifrån. Så man, det behövs en filtrering av den. För då kan man också titta vad är det för viktiga, om man vet, har de arterna, så kan man se vad är det för viktiga åtgärder som krävs. Och man ser också hur det här varierar i olika delar av landet. Jag vet att det finns initiativ, men jag tycker att det ska ske. Det skulle vara väldigt bra om det kunde ske mer samlat. Sen finns det behov av nya metoder och nya på landskapsnivå, därför att det har kommit ny forskning de senaste 10 åren som säger att den här, som man trodde förut, att det här gäller framför sådana skogar som är brandpåverkade, att det här, att det var jättestora brandstörningar med gigantiska områden där allting brann upp, det håller inte, utan det var mycket mer småskaliga effekter. Och då tycker jag att det är dags för skogsbruket att sluta likställa kalhuggning med brand, för att det stämmer helt enkelt inte. Och för att illustrera det här så den här bilden togs fram början på 90-talet. Det var så man såg det, att det var jättestora områden som vi ser till höger där det var väldigt kraftig brand. Men det, så ser man inte längre, utan om man ska schematiskt så är det här synen, att det var mycket mer småskaligt. Det var mer, alltså det var mindre öppna ytor. Och det här gör att man inte kan alls likställa kalhuggning med brand. Och på metoder på landskapsnivå då, det behövs stora landskapsexperiment. Hur restaurerar vi landskapet? Var ska vi ha hyggesfritt? Kan vi ha andra avverkningsformer? Var kan vi ha längre omloppstider? Hur skapar vi blandskogar? Var ska vi ha dem någonstans? Och det här är naturligtvis väldigt svårt för skogsbruket att få till sådana här jättestora experiment. Men vi har ju en väldigt bra lösning, nämligen att ändra Sveaskogs uppdrag. Och till att skapa storskaligt experiment på de 4 miljoner hektar de har. Och då titta på olika metoder för att bevara biologisk mångfald, klimatanpassa, skapa rekreationsmöjligheter och beakta olika ekosystemtjänster. Helt enkelt testa nya modeller. Och jag tror att om det här kom till stånd, alltså ändras så att Sveaskogs vinstdirektiv tas bort, så skulle vi kunna visa upp en förebild för norra Europa, alltså ett framtidsskogsbruk. Tommy pratade om den här nya metoden för naturvärdesinventering som ska ske, men jag tycker att skogsbruket ska beakta den svenska standard för naturvärdesinventering som finns. Den finns, och Swedac akkrediterar utförare av den här standarden. Och den gäller alla miljöer, men den går mycket bra att använda även för skog. Och om man inför den så får man en kvalitetssäkring, och det görs på ett homogent sätt över landet. Och med akkrediterade utförare. Så det här tycker jag man bör beakta. För det är ju så att skogsägaren måste ha kunskap om naturvärdena på sin fastighet. Ja, det sista som jag ska ta upp, det är att jag tycker det är dags att uppmuntra de privata skogsägarnas naturvårdsinitiativ. Vi vet att det finns ett mycket stort miljöintresse hos många privata skogsägare, och det kommer inte fram i debatten, utan det är ofta en väldigt negativ och defensiv ton mot naturvården i debatten.
Så jag tycker man ska uppmuntra de här som innovativa, miljöintresserade skogsägarna och lyfta fram lösningar. Och det kan man väl göra på olika sätt. Man kanske kan ha egna spalter om det här i branschtidningar. Man kan jobba med sociala medier. Man kan ha goda exempel på skogsägarorganisationernas webbsidor. Man kan utlysa tävlingar, belöningar. Så att jag tycker att man ska lyfta fram de här skogsägarna som gör bra för naturvården. Och så kan man inspirera varandra också, lära av varandra. Toppen! Stort tack Lena Gustafsson som också kommer att vara med i den efterföljande paneldiskussionen som drar igång snart. Stort tack, vi ses om ett litet tag.